precis när jag vaknade så insåg jag av en ren slump att jag hade glömt att köpa färskost. Jag ska ha det till frukosten. Alltså jag har inte ens hunnit sätta i mina linser, så jag ser typ ingenting. Så idag så ska ni få hänga med på allt som handlar om mat. Jag vet att det är jättemånga av er som tycker om de här matvideosarna. Jag gör inte det så ofta, men idag blir det av. Jag har hittat massa roliga recept som är lite julinspirerade som jag ville testa. Och självklart så börjar vi på frukosten. Frukost är ju typ min favoritmåltid egentligen på hela dagen. Jag älskar så här typ frukostbuffé, någonting extra. Jag gör det inte så ofta för att det orkar jag inte. Men jag älskar verkligen det egentligen. Så jag ska göra saffransscones. Och just nu hatar jag mig själv för att jag ställer inte undan här efter att jag bakade igår. Så här ser kaos ut. Ni ser ju. Men jag ska försöka använda den lilla platsen som finns. Ugnen ska vara på 250 grader och jag sätter alltid lite över för vår ugn är inte så bra. 4 deciliter vetemjöl. 2 teskedar bakpulver. 1/2 tesked salt. 50 gram smör. Jag så här finfördelar den så att det ska vara lättare att blanda ihop det sen. Man ska blanda ihop mjölken med saffranen för sig själv, så jag gör det i ett glas bara. 2 deciliter mjölk. Sen ska det i ett halvt paket saffran. Tillbaks med denna. Och så ska det här i. Kolla så gult och fint. Man ska tippa ut allting. Så här i mitten. Och så lite mjöl på händerna. Så ska man bara trycka till denna. Till en cirkel. Det står cirka 30 cm i diameter. Det känns typ som den här storleken är bra ändå. Och så ska man skära den i 4 bitar. Inte helt igenom, tror jag inte. Jag vet inte. Det är väl så att man ska kunna bryta av bitarna senare. Så där ser det ut. Och sen in mitt i ugnen i 10-12 minuter. Vi ska också passa på att öppna våra julkalendrar nu under tiden som brödet är inne. Ska vi börja med de här? Vilken var min? Jag vet inte. Var den min? Jag tror det. Den du fick var. X's and O's. Där uppe. Vet du vad? Nej, men inte gå på dem. Vad fick du? Träd. En cupcake. En cupcake var, jag trodde det var träd. Det är cupcake. Eller träd, jag vet inte. Nej, det är nog cupcake. Kolla. Stor kärna. Gott. Där var det. Mm. Var det gott? Oh my god, det knullar mig i munnen. Jag fick en sån här mjölkchoklad. Mm. Oh my god, vad bra. Nej! Gick det sönder? Påsen gick sönder. På vad fall? Inte att legobitarna ska ramla ut här inne. En ett sånt vapen, en sån flygande. Ah. Kolla här, så mysigt. Jag ska bara få igång datorn så ska vi se ett avsnitt av julkalendern också. Så på skånsen så ska vi ha färskost. Jag köpte ju Philadelphia och sen till det marmelad. Och jag köpte den här igår. Aldrig testat, jag hoppas det är gott. Solmogna björnbär marmelad. Aldrig testat björnbärs marmelad. Men jag googlade runt lite så här, för jag var lite osäker på
ja, men vad för sylt som är gott till saffran. Och väldigt många recept med saffran använder sig av björnbärssylt. Så jag tänkte, björnbärsmarmelad, det passar nog bra. Så vi får testa. Jag har faktiskt aldrig ätit saffranskonse heller. Men alltså jag gillar saffran, jag tycker det är jättegott. Då kör vi en provsmak. God kombination. Ja. Smakar lite lussekatt. Nej, det tycker jag inte. Inte? Jag tycker det. Smakar bara. Smakar lite saffran med skons. Men det var gott. Ja. Har ni tid? En lördag. Så borde ni se upp Tovas recept. Det är inte mitt. Nej men. Det är dags att börja på lunchen. Det jag ska göra tar lite tid att göra, så jag behöver ha lite framförhållning ändå. Jag ska göra en caesarsallad. Jag ska bara dra fram receptet här. Gud, tack för mig. Men där ska jag i alla fall vara i sötpotatis. Och det tar lite tid att göra. Där ska även vara halloumi. Det finns två saker som Seppa hatar att äta. Och det är sötpotatis och halloumi. Så jag ska steka kyckling till honom som han ska få. Men jag börjar med att göra små strimlar av sötpotatisen. Jag kommer faktiskt ta en kniv. Och bara så här dela strimlarna lite så att de blir lite kortare. Komplott. Jag hoppas ni gillar bakgrundsmusiken. Lite olivolja, salt och lite sån här chili mix. Så det kan bli gott. Så bara jag så här lägger ut dem över hela plåten så att de jämnt tillagas. In i ugnen på 225 grader i cirka 15 minuter. Kolla, han sitter en jävel där och spionerar på mig. Siri! Hej! Jag ska göra själva caesardressingen nu. Så jag har plockat fram mixern. Så först i med en riven vitlök. Ett ägg. Fuck, jag tappar hela skålen typ. En tesked senap. En matsked citronjuice. Hallå? Det ska vara sardellfiléer i. Men jag vill inte ha det. Så jag tar kapris. 1, 2, 3, 4, 5 typ. 6 kanske. En deciliter riven parmesan. Och sen så står det att man ska hälla i en tunn stråle med olja och fortsätta vispa under tiden. Jag lyckas göra typ majonnäs. Det har jag försökt innan, då har det inte gått och nu skulle jag inte ens göra det och då lyckades jag. Vad gör du? Dressing? Ja, men det blir majonnäs. Då får vi klara något. Jag vet inte, jag kanske vispar för mycket. Jag ska hälla över det så här i en skål för jag behöver blanda i salt och peppar efter smak och det är lite svårt att göra det i denna. Jag ska bara provsmaka. Oh shit! Det där var fan skitgott, jag hade inte förväntat mig det. Oh my god! Vi tar lite svartpeppar och lite salt. Fy fan vad gott. Jag ska skära upp halloumin i små bitar och steka den. Jag tänkte bara
lägga över dressingen i en sån här förpackning. Så har den en sån här kork. Så är det liksom lättare att spruta ut det sen. Jag har skurit upp grönkål, romansallad och tomater. Sen så har vi kycklingen, halloumin och saltpotatisen. Och sen även dressingen. Så jag kommer lägga dressingen i botten. Romansallad. Grönkål. Tomat. Så jag ska blanda ihop allt det här så det är jämnt täckt av dressingen. Alltså kolla så gott det ser ut. Så det här får bli Sebbes. Så i med kyckling. Och här har vi min. Så jag tar halloumin. Och även sötpotatisen. Så ska jag bara blanda runt det här lite också. Inte lika noga. Och så denna lite också. Lite krutonger. Parmesanost. Riva lite så här på toppen. Ska torka av sidorna lite bara. Hur det ser lite trevligare ut. Och sen lite dressing ovanpå. Vad fint det blir. Okej, nu blir det provsmak på den här. Jag tror faktiskt aldrig jag har ätit. Alltså en caesarsallad. En riktig caesarsallad. Oh my god. Visst var det skitgott? Det var jättegott. Ja, kul. Alltså dressingen är typ det godaste jag har ätit i hela mitt liv. Alltså herregud. Ja, jag ska nog nästan kunna hålla med det, va? Ja, eller hur? Den är sjukt god. Ja, det var fantastiskt gott. Mm. Alltså det här måste ni laga. Det, alltså det är tvång. Man måste. Herregud. Jag är så trött. Mina ögon är typ helt rödsprängda. Klockan var nu blir 6. Jag är äntligen färdig med vloggen. Jag har suttit och redigerat i så många timmar. Jag har haft jättesvårt att koncentrera mig. Och sen Sebbe sitter och spelar. Alltså jag brukar inte redigera på helgen. Utan jag försöker alltid planera så att jag gör det i veckan. När jag liksom är ensam hemma. Så att det är lättare att fokusera. Men jag har ganska mycket att göra. Så jag fick göra det idag. Men det har ändå gått bra. Och sen så har jag... Ja. Mitt eget fel egentligen. Jag har suttit och... kollat på annat på mobilen och sånt här. Och inte riktigt fått tummen ur. Och sen har jag stört mig på det här. Alltså igår när jag knådade. Så tappade jag en bit av den här naglen. Det är ändå dags att fixa naglarna. Alltså jag har jättemycket utväxt. Jag ska göra det snart. Men jag har inte tid just nu. Heller inte imorgon. Imorgon ska vi på julskjutning. Det ska ni få hänga med på. Alltså jag sa, igår sa jag att jag skulle tvätta håret. Och sen så sa jag, nej jag tar det imorgon. Men idag så säger jag, jag tar det imorgon igen. För alltså jag orkar inte tvätta håret idag. Klockan har hunnit bli så mycket och jag är trött och orkar inte. Så jag skjuter upp det till imorgon igen. Men nu är det dags att göra middagen. Och det här är jag så taggad på. Det blir smördegspizza. Och jag är så taggad på själva toppingen. Så jag tänker att jag ska börja med det. Och det ska vara typ en rödbetssallad eller vad man ska säga. Så jag ska börja med att köra rödbetorna i matberedaren. Jag ska hälla över rödbetorna i en liten skål här så det är lättare att blanda ihop allt annat. Man kan ju riva den på rivjärn också. Jag orkar bara inte göra det. 1 dl russin, 1 matsked balsamvinäger,
en tesked olivolja. Så blandar jag ihop det här och sen så ska det här få stå under tiden som pizzan tillagas. Russin är ju verkligen en sån här sak som är en sån här riktig vattendelare. Det känns som att antingen så tycker man om det eller så hatar man det. Jag sätter ugnen på 225. Och den här pizzan görs ju på smördeg. Och man kan göra smördegen själv om man känner för det. Det gör inte jag. Så jag har köpt färdig. Jag köpte Icas egna sån här smördeg. Och jag tänkte att jag ska göra runda pizzor. Så jag ska göra en lite mindre till mig för att jag är inte jättehungrig. Jag har ätit så mycket idag. Men Sebbe sa att han var hungrig som vanligt så han ska få en större bit. Så jag vill använda själva, alltså papper som kommer med som bakplåtspapper. Som vi gör typ så här. Så ska jag så här försöka skära ut mönster. Sen då degen som är över, tänker jag att jag ska använda typ som, alltså att försöka bygga en kant. Sådär, inte det finaste men det funkar. Ovanpå detta ska jag ha 4 grejer på min pizza, men bara 3 grejer på Sebbes. Crème fraîche, getost, flytande honung och valnötter. Men Sebbe är allergisk mot valnötter så jag skulle vara snäll och inte lägga det på hans pizza. Så jag börjar med att stryka på ett lager med crème fraîchen. Jag lägger på skivor av getost. På min lägger jag på valnötterna. Bysan, de ramlar utanför. Och till sist honung. Jag ska även ha på salt och peppar. In i ugnen i cirka 12 minuter. Alltså jag har verkligen inte hunnit göra någonting av det jag tänkte att jag skulle göra idag. Jag trodde inte jag skulle vara så säg när det kom till redigeringen. Men ja, så får det vara. Det kommer flera dagar. Ovanpå pizzan, när den är färdig, så ska man då lägga ut den här rödbetsblandningen. Sådär. Får du testa. Smakar det gott? Mm, det är jättegott. Okej, okay, jag ska testa nu. Vad sa du ska? Jag ska testa nu. Mm. Och smaka. Så den här måltiden ser inte så jätte spännande ut. Ser inte så god ut heller. Jag är lite skeptisk. Men jag ska testa. Alltså jag älskar pizzor med getost och honung och valnötter på. Så det tycker jag är skitgott. Alltså det var gott med rödbetorna och russinen på också. Jag kanske inte helt såld på liksom smördegsdelen. Men helt flott, alltså gott. Men jag är absolut inte så amazed som jag liksom var med lunchen. Jag ska ta och äta den här vid datorn. Mm. Alltså, jag är så mätt. Så mätt. Jag kommer inte äta någonting mer idag. Men det får faktiskt vara allt för denna video. Ni hoppas verkligen att ni har tyckt om en liten matvideo. Ni får jättegärna kommentera om ni vill se fler matvideos. Men annars så får ni ha det så jättebra så ses vi imorgon igen. Hej då!